Ordentligt. Gå närmare. Hoppa inte. Stå bara och markera. Markera bara. Okej, förbi upp. Varsin sida. Titta in. Bra. Se korgen. Bra. Se framåt. Andra sidan. Möt på. Titta upp Tom. Se framåt. Passa över. Så ja, bra pass. Och så upp. Hjälper. Titta upp. Passa boll. Passa sidan. Ner. Så ja. Gå in. Kom närmare korgen, grabbar. Okej. Upp här. Skjut Krone. Hoppa. Okej. Nu har den. Upp igen. Passa ut. Kanten ner. Sipp. Så här, in. Elias. Så, se korgen. Ja, upp där. Så ja. Bra, ta ner.